Jeg har förberett lite här. Johanna har ett lån på 12 000 kronor. Jag skriver här från första början är 1 där. 12 000 kronor. 12 000 kronor. Okej. Som ska återbetalas med lika stora amorteringar en gång per halvår i 2 år. Så det måste vara halvår. Det blir 4 amorteringar då. Som vi dividerar 12 000 med 4 så får vi 3 000. Så det betyder, om jag ska skriva här nu då, 12 000 med 3 000 så har jag 9 000 här då. Och ni får gissa det nästa kanske, 6 000. Och den sista blir 3 000. Så. Okej. Ska jag titta på frågorna? Eller uppgiften också. Årsräntan är 10%. Okej. 10% är årsräntan. Det betyder är att halvårsränta har vi 10%. Kanske jag kan inte använda grön där. 10% dividerat med 2. Därför det är 2 gånger om året så har vi 5%. Eller 0,05. Okej. Okay. Och sen uppläggningskostnaden är 300 och sen avikostnaden är 50 kronor. Hur stor är den första halvårsinbetalningen? Okej. Okay. Räntan då? Ska vi räkna. Så har vi 12 000. Multiplicerar vi 0,05. Så halva på den. Eller dividerar vi med 10 så 1200. 600 kronor. 5% i alla fall. Och jag skulle skriva här stor. 600 kronor är räntan. Så att betala så betalar man 3000 först. Adderar med 600. Adderar med 300. Uppläggningsavgift. Adderar med 30. 50. Och vad dyrt den var. 50 har vi avgiften. Så får vi 800, 3950. Varför 800? 950 kronor. Nästa blir det 9000. Multiplicerar 0,05. 10% blir det 900. Och 5% blir det 450. Så har vi 3000 fortfarande här. Den här räntan blir det 450. Och sen det är bara 50 som vi ska betala. Så blir vi avgiften bara. Så har vi 3500 kronor. Tredje året så har vi 6000. Multiplicerar med 0,05. Så har vi 300. Stort ska jag skriva här. Så har vi 3000 igen. Adderat med 300 den här gången. Adderat med 50 fortfarande. Så 3000, 350 kronor. Det sista nu då. Så har vi 3000. Det blir 0,05. 10% är 300. Så har vi 5% är 150 kronor. Så har vi 300. Är 3000 fortfarande. Är där med 150. Är där med 50. Så 3200 kronor. Summan då. Så har vi 600, 900 plus
500 plus 100, det är 1000. Plus 500 är 1500. Och här nu då så har vi 3000. Har vi 3950. Adderat med 3500. Adderat med 3350. Adderat med 3200. Så det är 14000 här. Varför inte 13500? Jo, därför att vi har uppläggningsavgifter och vi har många avgifter som skulle ingå. Så blev det 14000. Nu är vi redo att svara på de frågorna. Ska vi A. Hur stor är den första halvårsinbetalningen? Den första är, där har vi 3950 kronor. B. Den totala summan Johanna betalade är 15000. Så